Helt fantastiskt. Jag har jobbat länge med det här och lagt ner jättemycket energi på att få huset så snyggt som möjligt att passa in i området. Så det känns fantastiskt att de äntligen står här. Och först huset inflyttat. Vad händer härnäst? Ja, det är nya tag med hus 2 och 3 här borta. Med inflyttning och ska se över lite hur hela processen har gått med första huset med inflyttningen. Och se om vi kan få det ännu smidigare, ännu bättre till nästa omgång. Och sen fick ni fram 3 extra lägenheter. Det var bra jobbat. Ja, det var fantastiskt. Det var mycket tack vare framtiden, byggutvecklingen här, som såg möjligheterna. Det var helt underbart.